shit. Hejsan hejsan allesammans och välkomna tillbaka till Unturned med vänner. Idag är det bara jag och André. Det är Adventures och André och Pontus. Jag har fått radiation i mig. Jag måste ha medicin, jag måste ha medicin. Ja, oh shit, mitt laggar. Jag kan inte göra något. Jag tror jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kommer också dö. Vad hände? Vet inte, du bara lämnar mig nu. Vad hände? Jag vet inte, du bara försvann. Där ligger du död. Och vänta, jag ska in på parkeringen. Sist jag ska göra denna zombie. Jag ställer mig på jag parkeringen. Jag måste sluta kvart i nio. Hur mycket är klockan då? Ah shit, det är 10 minuter adventures med André och Pontus i så fall. Och det börjar med att vi båda dör. Fantastiskt. Men hur kunde jag ta det? Jag vet inte, vilket håll är Seattle? Jag hade fullt liv. Men du, radiation kanske. Jag vet legit inte. Det är fel håll jag sprang åt. Alltså den är ju riktigt långt ifrån mig. Jag dog också så jag menar. Dog du nu? Jag dog innan. Du är ju fan där borta. Ja, jag är ett helt fel håll. Jag vet. Eller jag är på väg mot rätt håll nu tror jag. Var ska jag? Där. Ditåt, alltså om du ser var mitt namn är på väg så ska du ditåt. Jag är inte på väg längre ifrån det liksom, jag är på väg mot, om du tittar om mitt namn är på väg mot vänster. Ja. Okej, jag tror jag vet var jag är nu. Dog du precis så? Nej, jag dog för ett tag sedan nu alltså, typ en halv minut sen kanske. Jag vet inte om det är ditåt eller dit. Dog du efter mig eller? Jag dog efter dig. Vänta, är det dit? Nej, det är inte alls vår vapen GG. Men dock är inte säker om det är ditåt. Nej, där ligger farmen så det är hitåt. Shit alltså. Och ingen sprint har man eller något sånt alls, nej. Jag gör samma väg som det. Jag hoppas legit det här är rätt håll. Eftersom att de har tagit bort kartor och sånt så kan man inte tjuvkika. Kunde man igen. Kan man köra utbåt? Jag vet inte, Linus hittade någon ubåt innan. Eller vad jag vill hitta. Okej, Ivaxon, jag är på väg åt rätt håll för Ivaxon är en av de högersvängarna. Som är efter man har kört ut ur men vad Seattle heter det. Seattle heter det. Gör det. Helt korrekt. Oh shit, vad fan var det? Mm. Jag hörde bara att du slog igenom ditt headset till mig. Fan, riktigt rädd. Jag trodde någon som försökte slå mig. Jävlar vad långt bort är det. Jag är på väg mot Seattle så menar jag. Är det där jag är nu? Nej, det är inte i Seattle. Det ser ut som att du kommer närmare mig. Nej, jag kan säga att det gör jag inte om inte du typ är på den vägen till höger om mig nu. För jag är typ halvvägs till Seattle från deras bana. Jag ser Kent Raceway. Thank you.
ser Jag ser runt i Seattle. Vadå, du ser deg. mig? Det Tror är inte en chans att du kan se mig. jag. Nei, jeg tror du faktisk ser Jag deg. ser, alltså jag ser en kulle och sen ditt namn på andra sidan kullen. Och vänta, ja, nu taxin. Jag vet inte fan om står på någon kulle va? Nej, jag är på väg mot bron över till Seattle. Mellan Kent Raceway och Seattle. Så det står en taxi som brinner lite smått. Så jag tänker ta den taxin, för den har typ 10 bensin tror jag. 8 har den. Så jag tänker ta den, backa upp lite. Och svänga runt. Men, svänger för tidigt. Jag ser mig. Ja, den har bara 5 gas kvar nu, så jag ska köra för att få fram, för att få bensinen och min så repair tool. 4. Tre. Två, Ja, faktiskt. Nej, inte ett. Okej, jag är precis vid den grejen nu. och så har man noll i bassängen. Varför? Fick upp motorsågen. Så kunde han inte ta mig. Nej, legit, om mina grejer har buggat alltså. Fick tag i dem. Nej, jag kunde bara plocka upp lite. Och vänta, vänta, jo, nu. Nu kom lite fler grejer, alltså. Oh my god, jag blir så sur att man, det finns vissa grejer man inte kan plocka upp alltså. Jag vill ha upp gascannon. Ja, om du kommer långt med bilen. Ja, jag kommer rätt långt, men jag kan inte plocka upp gascannon. Eller kobran. Eller några kläder typ. Mina grejer fortfarande kvar. Dina grejer är kvar. Alltså jag fattar inte att inte jag kan plocka upp någon av de här grejerna. Jag kan inte ens öppna, alltså jag kan inte ens öppna vissa saker då bäddet buggar tror jag. Vet du vad mina grejer är? Ja, det vet jag. Alltså jag blir asigt mycket jagad just nu. Ja, jag kommer ut när jag ska hjälpa dig. Kom till mig, oh, shit. Kom åt mig. Jag vet inte mer grejer jag har. Det är där bara var dina grejer, ja. Har vi gått och plockat? Nej, då har du, vissa av de här också buggat. Jag kan ta någonting. Ja, en bil. Kan du ta upp någon av mina grejer, tror du? Ja, men kom hit då. Och pröva åtminstone. Jag ser inget. Vänta.
Ja, men jag är ju här borta, jag lyser med ficklampan till och med. Okej, det var det lost cause med de där grejerna. Var ju lite jobbigt. Till minne av mina saker. Ja, jag har ett vapen i alla fall. Ja, det har inte jag. Eller jag har min motorsåg, så därför tänker jag gå till armoryn. Vänta, du fick upp en gascan, va? Gascan. Du fick upp din gascan? Ja. André. Droppa. Langa. Varför går den inte? Jag har den. Ta det lugnt. Det går inte. Jag har den. What the fuck? Vilket lag. Jag får fortfarande kvar. Men jag håller den i handen, André, så det är omöjligt. Jag vet inte vad jag säger. Oh shit. Jag har en snubbe bakom mig. Shit. Ja, ty för att du ens försökt hjälpa mig där, du. Jag ser inget. Ja, men det är ju skärpt, det är på hög nivå. Sätt, öppna din brightness då. Det går inte. Klart att det går. Jag och Linus ser ju asbra. Sodium kommer från body. Well, ain't that gas no. Gas important. Har du hämtat gas förresten? Jep. Vad det var att hämta. Så laga taxin. Så gasen. Aha. Nu så. Empty. Och så 30% så in i taxin. Vad vill låta mig? Mycket procent har hon. Alltså så här, jag får inte kliva in i taxin. Ah shit, vad sover hon buggar. Du är redan i taxin. Nej, det är inte alls. Jo. Du undrar, oh shit nu, satan i helvete. Nej. Nu är jag i taxin. Fan vad lagga. Jo tack, jag märkte. Jag tänkte köra till bensinstationen. Japp, och fylla på full bensin. Är den till vänster? Jo. Jävlar vad lagen. Följa trafiken. Egentligen skulle vi döda som innan, men det hände inte. Shit. Det lag. Alltså, oh my god, jag kan inte hoppa ut ur bilen. Inte jag heller. Du är ut ur bilen för mig. Vänta, vad var det? Ah shit vad det lagar, alltså du. Vi kommer död. Jag tänker köra, jag kör den här bilen någonstans, sen tänker jag lämna. Får det här bli Pontus... Det brinner. Shit! Den sprängdes! Jag lever. Jag lever också, jag sitter i bilen med händerna på ratten. Ja, jag håller på att vänta på exiten. Så ja, tack för att ni har tittat och så ses vi igen i nästa avsnitt. Där vi förhoppningsvis inte laggar så här. Det har varit äventyr med André och Pontus. Hej då!